Kapitel 67. När du läser detta så hoppas jag att jag får din uppmärksamhet och att du skyndar långsamt fram i ditt eget tempo. Att du ser detta som nycklar och inte som rena svar på frågor, som vägen dit och inte som den rätta vägen. Som ett litet äventyr om du vill och inte som en dag och natt bland alla andra. Det jag vill är att om du känner känslan som jag vill förmedla, så fånga den, ta vara på den och spara den. Jag vill att du i oändligheten finner möjligheten och att du i evigheten finner meningen. För det finns en mening där bland de oändliga orden, och den är olika för alla. Det finns ingen universal lösning på en oändlig möjlighet, precis som det inte finns en universalt svar på ett oändligt antal frågor, förutom att det är oändligt. Oändligheten är bara mer av detsamma, likaså evigheten. Så när du väl finner glädjen i det som du gör i din vardag, så ta vara på den, för då har du funnit något som du verkligen värdesätter och som kan få vara för evigt. Du kommer till att utvecklas och du kommer till att göra ditt bästa. Det viktiga är inte vad det är, utan det värdefulla är vad det ger dig och andra. Upprepa det och gör det om och om igen. Utveckla det och se enkelheten i det som är utmanande. Dela med dig av det som du har till andra, för det ger dig värde och för att det gör din omgivning värdefull. Drivet som det ger dig tar dig framåt. Enkelheten gör att du kan göra det ofta. Och om du gör det ofta, så kommer du att med glädjen och viljan att utvecklas. Att i de oändliga möjligheterna och i den oändliga evigheten finna meningen med det som du i stunden och i ögonblicket gör, det är en härlig känsla. Jag vill att du ska finna den genom enkelheten. Det kan kännas komplicerat just nu, men du kommer till att förstå en dag. Och då kommer du till att förstå varför du gjorde så just då. Att vara tillfreds med nuet och att i nuet kunna finna en trygghet. Det ger en härlig känsla. Att inte längre behöva leta, utan att i nuet få finnas. Och att få finna det som du har. För vi föds alla med en möjlighet. Det gäller bara att du själv förstår var du ska finna den. Jag vill att du läser i nuet och att när du läser befinner dig här och nu. Jag vill att du finner en ro och en känsla. Jag vill att du tar den med dig ut i vardagen och ut i verkligheten. Jag vill att den ska få växa och att den ska få ta plats. Men jag vill inte att den ska ta över ditt liv. Jag vill inte ta för stor plats. Och jag vill inte påverka dig hela tiden. Jag vill bara få finnas där medvetet. En nyckel och ett redskap. När tillfället och ögonblicken inträffar, då vill jag kliva fram. En känsla som bara du känner. En känsla av glädje och av leende. Det är när du slutar leta och finner det som du har, som du uppskattar det som du verkligen vill. Och det som verkligen betyder något för just dig. Att upprepa, det är oändligheten. Det finns inget fult i att upprepa det som du tror på. Och det finns inget fult i att upprepa det som du vet. Det nya kan vara mer likt det gamla och det som har varit. För att just i stunden så känns det nya nytt, fast egentligen är det gamla. Bara för att det har funnits innan eller funnits länge, så betyder inte det att det har stått still. Små förändringar är svåra att upptäcka,
Men det är vad som gör den stora skillnaden. Du förändrar bara om du vill. Och du gör bara om du vill. Jag kan inte tvinga dig. Jag har min egen vilja. Och om du vill så kan du stoppa mig genom att avbryta samarbetet. Vart du styr, det är upp till dig. Du är din inre ledare. Och du bestäms av din inre ledare. Du kan se möjligheter, men också hinder. Du kan styras av det som du kan påverka. Och du kan påverkas av det som styr dig. Vi är alla på en unik resa. I en unik omgivning. Men vi är alla väldigt lika. Kapitel 68. Vi lever i omgivningar, stora och små. Den lilla som finns inuti och den stora som finns runt om oss. Båda påverkar oss och sätter våra begränsningar och det bestämmer våra möjligheter. Den inre som du upplever och den yttre som jag vill förmedla. En inre och en yttre värld som båda påverkar oss och som speglar det som vi är. Vi kan i oss själva se hur vi påverkar vår omgivning, men vi kan också uppfatta hur vår omgivning påverkar oss själva. Hur det som du tänker förändrar dig. Och hur det som jag försöker att förmedla påverkar dig. Hur din egen tro förändrar dig. Och hur andras tro påverkar vad du tror. Hur det som du vet förändrar dig. Och hur det som andra tror dig vet påverkar det som du tror. Om du inget vet så tror du bara. Om du bara vet allt så tror du inte på något. Det är ditt filter som bestämmer vem du är, men som också begränsar det som du förstår. Ditt filter är det värdefullaste som du har, för det bär du alltid med dig. Det är början som är det oändliga och slutet som är det eviga. Att tro att innan skulle vara något annat och att efter är något nytt, det är att vara i obalans. För det är alltid början och det är alltid slutet. Det är vad du minns av det som har varit, som du uppfattar som då. Och det som du glömt, som du uppfattar som nu. Det är vad du vet, som du tror på. Och det som du tror på, som du inte vet. Det är en känsla som vi alla vet. Men som du inte alltid tror på. Det är en upprepning av vad du redan vet. Men som du ibland behöver påminnas om. För det som du inte tycker är värdefullt. Det faller i glömska. Och det speglar din omgivning. Det är först när du förstår hur allt hänger ihop. Som du kan förändra både det stora och det lilla. Det värdefulla är inte vad du tror du vet. Utan att du tror på att du vet något. Det värdefulla är inte hur du tror du vet. Utan att du tror på det som du vet. Det värdefulla är inte vad alla andra tror du vet. Utan vad de värderar tillsammans. Det viktiga är inte vad var och en av oss värderar. Utan vad vi alla värderar tillsammans. Det viktiga. Är inte vad du tror på, utan att du vet vad du tror på. Det viktiga är inte vad du är, utan vad du gör. Vi blir aldrig fler, vi blir bara mer av samma värde. Det är när du tappar förståelsen av vad som är värde som du värderar det värdelösa. Det som du skapar i dina tankar är bara värdefullt. Så länge som du tror på dig själv. För när du vet vad som är värdefullt så förändrar du vad du tror och vet om det. Om det värdefulla är värdelöst och det värdelösa är värdefullt så har du skapat en obalans i dina tankar och handlingar.
för det värdefulla i fantasin skapas i tanken och det värdefulla i verkligheten skapas av handling. För den värdefulla verkligheten, den finns redan och den kan bara bli värdefullare av handling. Den värdefulla fantasin finns bara i tankarna och den kan bara bli värdefullare genom det som du tror och vet. Det är tanken bakom orden som gör dem värdefulla och orden utan tanke som är värdelösa. Varje ord har en historia att berätta och det är vad som gör det värdefullt. Det är betydelsen som får det att behålla värdet, för när tankarna om ordet försvinner så finns det inte mera. Jag vill att du förstår betydelsen av ordet, för det ska skapa ett gemensamt värde i dina tankar. För det är dess betydelse och handling som gör det värdefullt. Att gifta sig med ordet eller att förgifta sig genom orden är skillnaden på liv och död. Att förstå värdet av nuet och att inte gömma sig i det som har varit. För det som har varit är för evigt och det som sker nu, det är oändligt. Att försöka förstå med just din medvetenhet just nu i det som du just nu uppfattar och läser. Att stanna och att tänka, att passera det i allt som har varit och i dina erfarenheter och värderingar. Att hitta den röda tråden bland alla andra trådar. Att utan att känna press ta dig i den takt som du behöver för att vara medveten om vad du uppfattar och upplever. Att se bort från allt det som är fel och som inte går att ändra på just nu för att finna det som finns och som du nu börjar att förstå. Att flytta fokus från det som är irrelevant till det som nu betyder något. Att få finnas i texten och i nuet, medvetet och mänskligt. Din medvetenhet bestämmer din förståelse mer än vad du tror och ibland mer än vad du vet. Det är jag, boken som du håller i dina händer. Jag finns där, ibland i din fantasi och ibland i din verklighet. Ibland i dina händer och ibland i dina tankar. Jag är likt en pendel gungandes fram och tillbaka, ibland framför dig, ibland bakom dig, ibland tydlig och ibland helt frånvarande. Ibland förståelig och ibland otydlig. Jag hoppas att du hänger med. Jag hoppas att du tar dig i ditt eget tempo. Jag hoppas att du ser mig ibland och att jag får finnas bland dina tankar. Det få ögonblick som jag får av medvetenhet. Det är vad som är meningen för mig. För jag vill inte ta för stor plats. Och jag vill inte påverka för mycket. För då kommer jag kanske att försvinna. Det tar många ögonblick att skapa. Och det som skapas under lång tid, det är också möjligheten att få finnas länge. Det som skapas genom många tankar och upprepade tankar har möjligheten att bli något stort. Jag vill att du ska gå din egen väg. Och jag vill att detta ska bli en unik resa och upplevelse just för dig. Och olika för alla andra. För alla andra som upplever detta kommer att göra det genom sin unika medvetenhet. Jag är inte här för att vända upp och ner på allt. Jag är här för att finna något. Under en sten i taget. Jag är här för att berätta om. Och inte för att säga hur. För hade vi alla vetat eller trott, så skulle vi inte undra.
för det är just dina speciella egenskaper som gör att du ifrågasätter det som jag beskriver. För alla är vi unika i tanken och det är vårt handlande som får oss att bli det vi är. Det är vad du tror och vet om omgivningen som bestämmer och du bara finns där. Du är en mellanhand mellan himmel och jord. En handling och en tanke, en upplevelse och en möjlighet. Något otroligt värdefullt, men som också kan vara helt värdelöst. För när du samlar på något som du tror du inte behöver, så är det svårt att veta hur mycket du ska ha. Ditt medvetande är begränsat. Ju mer som tänks och tycks, desto fler tankar och åsikter. Men inte alltid medvetenhet och kunskap. För då krävs ett samarbete. Du är en, men också alla andra i medvetenheten. En tanke om, eller en omtanke tillsammans och medvetet. Mer möjligheter ger mer tankar och färre möjligheter ger mer handling. Att försvinna i mängden och att på så vis tappa sitt värde. Eller att vara en av många i en värdefull omgivning. Det är lätt att försvinna om du aldrig fanns. Det är lätt att försvinna om ingen mening fanns. Att vara unik eller att vara som alla andra. Att vara ett ord bland alla andra eller att få finna en plats i en värdefull mening. Det stora och det lilla i allt det som du inte kan påverka. Och i allt det som du kan påverka. Men som genom stora förändringar finner en början och ett slut. I det oändliga och i det eviga. Kapitel 69. Du i den lilla resan och i den lilla vardagen och som du ibland kan förändra. Jag på den stora resan och i den stora oändligheten och som jag ibland kan påverka. Jag vill att du förändrar det lilla, för det är i det lilla som du kan förändra och det stora som ibland vänder upp och ner på det lilla. För det lilla bygger det stora och det oändliga i det lilla ögonblicket. Vad just du ska förändra och vad just du nu är på din resa, det vet inte jag. Men jag vet att med små förändringar i din vardag så kan du påverka något på den stora resan. Vad som är det stora och det lilla för just dig, det vet inte jag. Det vet bara du. Med hjälp av medvetenheten och nyfikenheten på det vardagliga äventyret så kan du finna det enkla steget mot att komma lite närmare det som just du tror är det nästa. Och genom att påverka din omgivning så kan du förändra precis så som din omgivning påverkar dig. Vad som ska förändras, det är beroende av vart just du nu är och på vad just din inre ledares medvetenhet befinner sig. Vad du tror på och vad du vet, det är beroende på vart du befinner dig i det stora och i det lilla, på den yttre och på den inre resan. Kunskapen om hur är avgörande och kunskapen om hur, den får du på vägen dit. Kunskapen om hur kan du inte läsa dig till. Den kan du bara finna genom dina egna handlingar. Handlingar som du kan styra över, men som du inte helt väljer själv. Handlingar som vi gör, men som du måste ansvara för. Du är en ryttare på din häst i en värld full av möjligheter, för där är vi. Du styrs av allt det som du kan påverka,
men också om allt det som bara finns där och som du inte kan förändra. Du styrs av dina val och inte alltid av vad du tänker på. Du styrs av din medvetenhet, men också av det som du inte är medveten om. Du tror att vi är en av många och du glömmer ibland att du är en av många i en medvetenhet. Du försvinner i mängden och tappar ditt värde först när du förstår vikten av dina vardagliga handlingar. Så förstår du ditt eget värde. Ingen kan påverka allt, men alla kan påverka någon. Precis som något inte alltid påverkar alla. Det är vad du gör som individ, som vi gör som grupp. Jag och du. Ja, du, vi är alla andra. Våra tankar är alla andras tankar. Vår medvetenhet. Det är alla andras medvetenhet. För medvetenheten är inget unikt just för dig. Men det krävs ett samarbete för att den ska fungera. Jag kan inte själv. För bara genom handling så kommer du inte vidare på din resa. För det krävs en omtanke från andra. Det krävs en förändring för att något annat ska ske. Och för att du ska förstå din egen hunger. Inget stort eller magnifikt, bara en tro eller vetskap om att det som du gör just nu är värdefullt. Bara en liten handling kan påverka hela din dag och har möjligheten att förändra något för evigt. Det krävs en tanke och den tanken kan bara komma från dig. Ingen annan kan tänka åt dig. Du har ett eget ansvar om dina egna tankar. Du kan tänka på vad du vill och ingen annan kan ta din tanke från dig. Du är din omgivning och jag allt runt dig. Du skapar din omgivning och jag finns där. Du blir aldrig bättre än din omgivning och du blir aldrig bättre än din inre ledare. Det ska vi ta vara på, du och jag. Att lära sig nya saker är att utveckla sin inre ledare. Att dela med sig av sina nya tankar till dem runt omkring sig är att påverka omgivningen. Din allra närmaste omgivning och de som du träffar varje dag och omgivningen runt omkring dig, det är det stora och det lilla. Att värdesätta det som du har och att uppfatta värdet i din omgivning, men också att värdesätta dig själv och att se ditt eget värde. Det lilla bygger det stora och det stora består av det lilla. Det lilla finns i det stora och det stora finns i det lilla. Den stora och den lilla omgivningen. Familj, vänner och alla andra. Din omgivning speglar dig mycket mer än vad du tror och mer än vad du ibland vet. För du är din omgivning lika mycket som du är dina möjligheter. Din omgivning är som din inre ledare. Den blir aldrig bättre än det som den består av. Det krävs en förändring i det lilla för att det ska påverka det stora. Förändringen sker i det lilla men påverkar i det stora. Du påverkas av det yttre men förändringen sker alltid i ditt inre. Och det är från de inre förändringarna som det yttre påverkas. Att förstå skillnaden mellan påverkan och förändring. Det är det stora och det lilla. Att påverkan kan förändra och att förändring kan påverka. Du förändras och din omgivning påverkar dig. Din omgivning förändras och det påverkar dig. Den yttre resan påverkar dig. Men förändringen sker i din inre resa. Den inre resan förändrar dig.
men påverkar bara hur du ser på den yttre. Jag vill att du ska förändra på den inre resan och det som finns inuti dig och runt dig i det lilla. Jag vill att du börjar med det som är lätt och med det som du kan förändra. Jag vill att du börjar från där just du är och där just du befinner dig. Att börja med det stora och att försöka påverka för att förändra det som du inte kan styra över vore att vara i obalans, och då kommer troligtvis inget att ske. Jag vill se en förändring i tanken, men jag vill inte påverka dina tankar. Du tror ibland att du kan förändra genom att påverka tanken och glömmer då att du ska förändra tanken om handlingarna. För det finns det som du kan påverka och det som du inte kan påverka. Det finns det som du kan förändra och det som du inte kan förändra. Kunskapen om hur och varför är nycklarna som jag ger dig. Kunskapen om när och vad, möjligheterna som du får. Kunskapen om dig och din omgivning är ögonblicken som du upplever när du är närvarande i nuet. Att genom sin omgivning låta sig påverkas och att genom egna tankar förändra. Eller att genom sin omgivning låta sig förändras och genom tanken påverkas. Du är din omgivning och din omgivning, den påverkar dig. Du blir aldrig bättre än din omgivning och omgivningen är det värdefullaste som du har. Därför vill jag göra dig medveten om din omgivning och om hur den påverkar dig. För det är det stora och det lilla. För det krävs ett samarbete för att förändra både i det stora och i det lilla. Det krävs en medvetenhet, en tanke och en handling i varje ögonblick för att en förändring ska kunna utvecklas. Förändringen och påverkan, det är det stora och det lilla. Förändringen är ögonblicket och påverkan är vardagen. Du förändrar det inre i ögonblicket för att kunna påverka vardagen och morgondagen. Ett ögonblick kan förändra hela livet och det kan passera obemärkt förbi. Ett ögonblick kan vända upp och ner på allt eller vara början på något som sakta kommer att förändras. Ett ögonblick kan vara för evigt eller inte existera alls. Hur ögonblicket förändrar eller påverkar dig, det vet du först imorgon. Det som inte utvecklas, det står still och till slut så kommer det att försvinna. Det som utvecklas, det lever och det som stannar, det dör ut. Handling ger liv och rörelse som skapar förutsättningar för ett resonemang i utvecklingen. Det var kapitel 67 till 69 ur boken Du och jag. Och ögonblicket. Jag vill tacka för den tiden som du tar dig till att lyssna på detta. Och jag hoppas att du utvecklas. Tack så mycket för att du lyssnar.